6257 eller 6283 hastigheten i meter per sekund hos ett föremål som får falla fritt sträckan x meter beskrivs enligt en förenklad modell. Så har vi förenklad modell där, i är lika med 4,4 multiplicerar med roten ur x. Där vi adderar vilken hastighet får ett föremål som faller 10. Så har vi i är lika med 4,4 multiplicerar med roten ur 10. Så har vi 4,4 multiplicerar med roten ur 10. Vi kan använda en miniräknare. Och det är cirka 14 meter per sekund. B. I är lika med 4,4,4 multiplicerar med roten ur 20. Så har vi roten ur 20. Ändrar bara 10 med 20. Då har vi cirka 20 meter per sekund. C. 40. I är lika med 4,4 multiplicerar med roten ur 40. 4,4 multiplicerar med roten ur 4 multiplicerar med 2. Den här behöver vi inte miniräknare. Så har vi 4, nej, 4 inte. 4 multiplicerar med 2 multiplicerar med roten ur 10. Men roten ur 10 och 4,4 är 14. Dubbelt av den så det ska vara cirka 28 meter per sekund.